God morgon Peder, kan du berätta vad är det som har hänt här under natten och morgonen? Ja, vi har haft ett förföljande som då uppe i Fredrika har inneburit att både den bil vi har följt efter och även en polisbil har åkt i vattnet där. Och totalt 3 personer, och 2 poliser och en allmänhet som har åkt i vattnet. Sen är de upplockade ur vattnet när vi har en avliden polis. Och sen är det en polis som är förd till sjukhus med ambulanshelikopter. Och sen är den tredje personen gripen på plats där uppe. Hur är skadeläget för den polis som just nu vårdas på sjukhus? Jag har ingen närmare detaljer om läget just nu. Mm. Vet man vad som orsakade den här olyckan, alltså att bilarna körde av vägen? Det är för tidigt att ha någon bestämd uppfattning om i det här läget. Den här personen som polisen ska ha följt efter, vad vet man om honom? Jag har ingen närmare information om vem den personen är just nu. Jag vet att det här förföljandet ska ha startat på andra sidan länsgränsen, och sen uppe i Fredrika så går bilarna i vattnet. Vet man hur länge den här biljakten ska ha pågått innan det här skedde? Det vet man säkert, men de detaljerna har jag inte just nu. Hur mycket polis och räddningstjänst finns det kvar på platsen? Just nu har jag inte den bilden framför mig. Det har varit ett antal patruller på plats där uppe. Jag vet att de poliser som har varit direkt inblandade i händelsen har fått lämna platsen och ersatts av andra poliser. Mm. Hur hanterar ni inom polisen just när det är en sån här väldigt tragisk, allvarlig olycka? Ja, det är naturligtvis att försöka få kontakt med de anhöriga, att ta hand om kollegor som har varit med i samband med det här. Sen blir det naturligtvis, platsen är avspärrad. Vi har tekniker på väg, trafikutredare på väg för att kunna utreda och dokumentera den här platsen för den fortsatta utredningen. Misstänker man att det kan ligga någon typ av brott bakom den här, att de körde av vägen alltså? Ja, det får man ju titta på framåt så att säga, i utredningen, vad som kan ligga bakom och om det har skett något brottsligt i samband med det. Mm. På polisens hemsida här för Västerbottens län så står det ju att den här mannen som polisen följde efter är gripen för en rad olika brott. Vad är det för brott? Ja, det vill jag inte gå in på just nu. Okej, men du kan bekräfta att han är gripen? Han är gripen, det är korrekt. Mm. Och hur han vårdas också på sjukhus just nu, stämmer det? Den informationen har inte jag. Vad jag förstår har den här mannen klarat sig naturligtvis säkert påverkad av händelsen. Men vad jag förstår har han inga fysiska skador. Mm. Och hur har kollegor och övriga poliser reagerat på den här händelsen? Vad säger man? Ja, det är ju en jättetragisk händelse. Första hand naturligtvis för familjer och närmaste anhöriga. Men det är klart att det påverkar kollegor också. Mycket det gör det ju. Mm. Och hur kommer polisens arbete fortsätta nu under dagen och framöver? Omhändertagande naturligtvis av de som varit inblandade. Sen inleder vi ju en undersökning på platsen då och dokumenterar platsen, vad som har hänt, håller förhör med de som varit inblandade och så vidare. Mm. Vet man någonting om vem det var som ringde in det här till SOS? Det har jag ingen information om. Jag vet bara att någonstans 3:45 ungefär på morgonen så fick vi larmet om det här. Hur ser det ut på den här platsen där det här ska ha skett? Det är i själva tätorten Fredrika i anslutning till någon bro där som finns över ett vatten. Det är där det har hänt. Mm. Vet man om de här bilarna ska ha kört av vägen när de har befunnit sig uppe på bron, eller har det skett före eller efter? Vet man det? Det får ju utredningen visa exakt hur olyckan har gått till. Mm. Det är inget som ni vet i nuläget alltså? Nej, det blir ju att spekulera i vad som har hänt, och det vill jag inte göra.